26. Konstruera själv en rotekvation av typen roten ur x är lika med ax plus b, där a är lika, är inte lika med 0, som har två rötter, som har en rot som saknar rötter. Jo, nu skulle vi kontrollera vår lösningar grafisk. Men för att lösa med lösa redan, jag skulle visa grafen till roten ur x. Den här är grafen till roten ur x. Det vill säga, om ni vill använda den här x, det går bra. Det går bra också här, x som är 4, x som är 9, 16. Jag har lagt det här upp till 25 där nu då, så att ni ser. Och däremellan naturligtvis, det är oändligt många svar för den här frågan. Första frågan är två rötter. Så du kan välja två x mellan två x-värde. För att förenkla vår situation så kan vi väl välja mellan 9 och 16 eller 1 och 25 och 4 och 25. Så om vi gör så här att jag väljer x är lika med 4 och x är lika med 25, så löser jag a och b. Så till exempel har jag min första ekvation då, x är lika med 4. Och sen a multiplicerar med 4 plus b. Så har jag 2 är lika med 4a plus b. Om x är 25, så har jag a multiplicerar med 25 plus b. Så har jag 5 är lika med 25a plus b. 25a plus b. Och jag skriver här nu då. Här har jag 4a plus b är lika med 2. Och sen har jag 25a plus b är lika med 5. Om jag tar, multiplicerar jag hela den här med negativ och sen adderar jag, så får jag 4a adderar med 25a, negativ 25a, så får jag negativ 21a. Och sen b adderar med negativ b, den här blir 0. Och sen har jag a som är 2, subtraherar med 5, blir det negativ 3. Så om jag dividerar det med negativ 21, hoppas att ni ser den, så får jag a är lika med 3 21 delar, blir det 1 sjundedel. Man har löst a, så får man lösa b också. Så har vi 4a plus b är lika med 2. Så drar vi med 4a, så får vi b är lika med 2 minus 4 multiplicerar med a är en hundradel. Då har vi b är lika med, om jag förlänger 2 med 7 minus 4 hundradel, så har jag b är lika med 10 hundradelar, alltså 14 minus 4. Så har jag nu, min a nu är till exempel bara den här, till exempel, så har jag roten ur x är lika med en sjundedel x plus 10 sjundedelar. Det är ett exempel. Så om vi kontrollerar vårt svar grafiskt nu då, så har vi en sjundedel x adderar med 10 hundedelar. Det är där med 7. Vi ska sätta en dem i parentes. Sen draw. Hoppas jag att jag får G-sold intersection.
Jag fick x är lika med 4. Och x är lika med 25 som vi har planerat där. Okej, ska vi titta på B? Om vi kan ta en annan penna då. Nej, där är min penna. B. Vi kan ta en B. Vad ni kan göra med B är att ni ska välja ett x bara. Därför är det den som vi vill ha. Bara en root. Så till exempel jag väljer 9 då. Som x. Sen tar jag en punkt i. Det enklaste är att man tar en punkt i y-axeln. Till exempel den där punkten. Sen tar jag en linje. Mot x är 9. Där. Rygg där. Så ser ni att jag har en rätt linje. Så om jag skulle lösa den rätt linje genom att använda den som vi har lärt oss. Jag har två punkter där, 0 och 5 och 9 och 3. Och då har vi kunde använda y är lika med kx plus m. Så har vi k, y, i första, så har vi 5 är lika med. K vet vi inte, så multiplicerar med 0 plus m. Så vår m är vår m är 5. Som ett motsvarar b i den här. Alltså a är k och b är m. Och sen den andra vi har 9. X är 9. 3 är y. Är lika med k multiplicerar med x. X är 9. Och där med 5. Så har vi. Så drar vi med 2 där. Minus 2 där. Så har vi. Min 5. Varför 2? 5 tänkte vi. Inte 2. Jag vet inte varifrån kommer den 2. 5 där. Ah, nu förstår jag. Så blir det minus 2. K multiplicerar med 9. Dividerar vi båda med 9. Dividerar vi med 9. Så har vi K är lika med negativ 2 niondelar. Som motsvarar A. Nu har vi i B nu då. Har vi roten ur. X är lika med. A är negativ 2 niondelar. X. Adderar det med 5. Och vi skulle kontrollera. Det är bara till exempel, det finns oändligt många svar som jag sa. Skulle vi kontrollera den? Exit. Så tar jag min skärm här. Så har jag negativ 2 niondelar. X plus 5. Hoppas vi att vi får det då. Så får vi gissel. Intersection. Så här har vi y är lika med x är lika med 3 när y 9 när y är lika med 3. Det deras en root bara. De har bara en root. Saknar rötter. Om vi går tillbaka här nu. Saknar rötter. Så ni kan göra exakt lika. Men kan ni antingen göra här till exempel. Gå ner där, till exempel. Den kommer aldrig att träffa den linje som ni har. Den här gröna linjen. Eller ni kan ta 2 där och gå upp så. Så det går bra. Det är jätte oändligt många också, så länge den kommer inte träffa. För att ge exempel nu då så gör jag 0, 2 och 14, 6.
Okej, 0,2 och 14,6. Det är den som jag ska göra. Så i C. 0,2 och 14,6 ska jag göra en gång till. Ska jag titta en gång till? 0,2 och 14,6. Bra. Då vet vi redan att det är 2. Samma sak som vi gjorde med uppgift B. Så, och i C nu då, så tar vi bara A. Är lika med. Jag tar som vanligt nu då. I 6 minus 2 dividerar med 14. Så har vi 4 fjortondelar. Eller 2 sjundedelar. Positiv. Så har vi roten ur x är lika med 2 sjundedelar x plus 2. Ett exempel. Så vi räknar den nu då. Ska vi kolla på vår skärm. Och vi ska kontrollera grafisk. Så gör den så här. 2 sjundedelar x plus 2. Så ser ni att den kommer att träffas. G-sol. Intersection. Not found. Det kommer aldrig att träffa. Så det finns ingen rull. Eran bok har de gett många olika också. Men det är bra att prova också. Som sagt. Ni måste välja först vilka x som ni vill jobba med. Och sen välja 2 eller välja 1 eller välja ingenting. Det är bara den betydelse som den har. Den A, B och C uppgifterna.